Hej och välkommen till Tips för alla. Vi är tillbaka igen. Och idag ska vi göra jättegoda chokladbollar som är både enkelt och gott att göra. Och tar inte så speciellt lång tid egentligen. Vi kommer att göra den på 7 ingredienser. Det är rumsvärmt smör. Om man inte har rumsmör kan man fuska lite grann med. Köra den i mikron om man har bra koll på att när det börjar smälta så här. Att den bara blir lätt mjuk. Man blandar smöret med strösocker 1 deciliter. Sen kommer att blanda ihop det bra så att allting är jättebra där. Sen kommer man att köra vaniljsocker, kakao och kaffe. Jag kommer att köra snabbkaffe här och bara ta 2 matskedar där också. Blanda ihop allting till en röra. Ta havregryn 3 deciliter. Blanda ihop det. Avsluta med att göra bollar helt enkelt av. Jag kommer avsluta med att göra chokladbollar av den här röran. Och rulla dem i kokos och riven kokos. Och det kommer att sen in i kylen en stund och så kommer vi att köra igång med det. Ja, det är den enkla versionen. Men nu kör vi igång. Så. Då ska vi ta 100 gram av den rumstempererade smöret här. Skär upp en bit. Jag skurar här, kolla här att det är 100 gram. Det finns instruktion på smörpaketet här hur mycket man tar. Det är lätt att röra när det är rumstempererat. Det är lätt att arbeta med smöret helt enkelt. Och så där ska jag ta 1 deciliter vanligt strösocker helt enkelt. För att blanda ut det här. Så där, perfect. Och nu rör du om här. Så där, efter man har rört ihop det riktigt bra att all smör och socker har helt sammanblandats. Då kommer vi att ta vaniljsocker. 1 tesked här. Alla de här ingredienserna ger sin lilla extra smak till hela anrättningen kan man säga. Till hela receptet. Och så ska vi ha 2 teskedar kakao. Som alltid kör vi på en lite grann en haft. Det är inte någon som kommer dö av det här. Ja. Så ska vi göra lite snabbkaffe här. Häller upp 2 deciliter. 2 matskedar vatten här. 2. Där, pang. Och så kör vi in lite kaffe här. Det kommer bli ganska starkt där. Någonting jag rör om med. Så eftersom det var redan 2 matskedar så häller jag i hela koppen här. Och då har vi vaniljsocker, 1 tesked kakao, 2 matskedar och kallt kaffe, eller nu råkar det bli varmt kaffe, 2 matskedar. Och nu rör vi om det här tills det blir en jämn smet.
kungligt. Nu tar vi lite grann havregryn här. Det ska vara 3 deciliter havregryn. Som ni ser har det gått ganska raskt takt alltihop. Det går som på ett smör. Och glömmer man någonting här och glömmer någonting där så kan man släppa dit när man känner att det finns möjlighet. Så man kör på en höft. Så rör ihop det här. Bra det går. Så där, nu är det dags. Nu har vi gjort allting. Nu har vi rört om, lagt in alla ingredienser. Allt klart. Nu ska vi bara börja rulla allting. Det kommer bli ungefär 20 stycken. Stod det receptet. Men det beror ju lite grann hur stora de är. Och vi använder riven kokos den här gången. Det går ju att ha pärlsocker eller havregryn eller någonting. Eller ha utan också om man känner för det. Allting är ungefär på en höft. Man känner själv för. Så... Och så där, nu är allting klart egentligen. Nu har vi ett x antal bollar här. Vad kan det vara? Över 12 kanske. 12, 13, 14 här. Och vi ser här hur de blev. Det blev jättebra här. Så... aha. Så. Och så kan, om man kan ställa in dem om man vill också. En stund i kylen, 20-30 minuter. Och blir de ännu mer fasta om man vill ha det på det sättet. Så allting kommer att bli jättebra. Och det var allt för den här gången. Och prenumerera gärna om ni är känd för det. Likea om ni vill. Och skriv en kommentar eller säg vad vi vill att vi ska ta upp. Eller om någon annan kommentar eller eget recept ni vill prata om. Det var allt för idag. Ha det bra nu. Ha det bra.